Okay, scrivi facciata Adar, primo se, utveckleden her first, servi offers, so x upphöjt till 2, upphöjt till 2 betyder det. Alltså vi har a. Och därmed 2 multiplicerar med x upphöjt till 2 multiplicerar med 3. Så. Och därmed 3 upphöjt till 2 och sen subtraherar med det x upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 4. Och därmed då blir det 6x upphöjt till 2. Och därmed 9 subtraherar med x upphöjt till 2. Förenklar vi ännu mer. Så här är svaret. X upphöjt till 4. Och därmed 5x upphöjt till 2. Och därmed 9. Titta på B. Då utvecklar vi den först. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 2x multiplicerar med y upphöjt till 2. Och därmed y upphöjt till 2 och sen upphöjt till 2. Och därmed så har vi, måste multiplicera in den här x, så har vi 2x y upphöjt till 2 subtraher med x upphöjt till 2. Som ni ser, den här blir 0. De där blir 0. Så har vi bara y upphöjt till 4.